Välkommen. Välkommen in då. Håkan Bergmark, TV. Tack så mycket. Vi är ju partikamrater från Populisterna. Det har vi blivit, ja. Ja, och tidigare var du med och startade Medborgarlönepartiet. Medborgarlönepartiet, MLP, ja. Ja, och vi fusionerade 2017. Ja. Och just nu tycker vi att vi ska fusionera med massor med andra småttingar också. Till exempel Raggarpartiet och Folkhemspartiet och kanske AFS och så vidare, för jag tror vi kan bara stå oss när vi fusionerar, och vi är en av tre partier som vill ha återvandring. Ja, jag säger lite som Jimmy Åkesson om, vi har hittat en massa vettiga småpartier runt om som har bra idéer. Men Populisterna tycker jag fortfarande är det enda icke-etablerade partiet idag som har tagit ett helhetsgrepp om politik och finanspolitik. Och de också kan faktiskt förklara i ekonomiska termer hur vi finansierar olika idéer och vad det finns för vinster med en ny finanspolitik. Varför inflation äter upp människornas egendomar. Vi har svaren på de frågorna, och det är många andra som inte har satt sig in så långt. Men det finns mycket goda viljor där ute. Ja, men idag har vi faktiskt mötts här på din fina segelbåt i skärgården i Stockholm. För att det är Estoniadagen, det är den 28 september 2018, exakt för 24 år sedan, sänktes MS Estonia. Och officiellt är det fortfarande en olycka, men vi vet bättre, framförallt du. Därför att du har sett saker och ting som har förtryckts och som inte ska komma upp. Och upprinnelsen att vi först möttes var faktiskt december, adventstid 1999. Jag var bjuden hos goda vänner mitt i Stockholm. Och du spelade gitarr och satt vid pianot när jag gick runt med min nya bok MS Estonia sänktes, som laddas ner gratis på nätet. Och när du tittar på titeln MS Estonia sänktes, så stoppade du med musiken och sa, fan, det stämmer, jag har sett att det var så. Och då ringde jag Jutta Rabers från Spiegel TV samma kväll om hon kunde komma upp. För du hade signalerat att du ville till och med riskera ditt liv och prata med media om det här. Ja, jag ville framförallt, så det kändes befriande att det kunde vara ett utländskt media. För jag har aldrig speciellt mycket litat på det svenska. Nej. Och det, så det gjorde att det kändes all right. Nu kan jag berätta vad jag vet. Jutta Raber med filmteam från Tyskland för Spiegel TV. Spiegel är ju det mest ansedda mediet i Tyskland för de mainstream media. Och då kanske du kan berätta för oss, för det har förtryckts, den här intervjun. Det kändes aldrig vad du sa och vad du såg i samma medstånd. Ja, det intressanta vore egentligen om jag fick se den här intervjun en gång till själv så här många år senare. För jag hade det lite bättre i minnet då. Men i korta drag så går det ut på att jag var med på de tidiga dykningarna dagarna efter haveriet. I egenskap av värnpliktig officer blev jag ditkallad. Ja, du är dykare. Jag dyker, utbildad röjdykare inom marinen. Och var ju då på den tiden krigsmobiliserad då. Mm. Som värnpliktssystemet var funtat på den tiden. 94 var det fortfarande så att det gamla värnpliktssystemet gällde. Det vill säga att man, såvida man inte var diskvalificerad av fysiska åldersskäl eller något annat, fortfarande var krigsplacerad någonstans i Sverige med en specifik uppgift och ett grått, väldigt hemligt kuvert som man skulle förvara i säkerhet, som man skulle öppna och titta i om man fick något meddelande om katastrof, nationell invasion, krig eller något annat. Och då fick jag den 28 eller 29 september ett samtal om att du kan öppna din krigsplaceringsorder. Och då står det att jag ska infinna mig i Kävlinge i Skåne för att ta över en fiskebåt som ska byggas om i blixtrande fart till ett röjdykarfartyg. Men däremot så var det som så att det här var då en viseringskort för att kunna åka, ta mig var som helst bara genom att visa den här lappen. Så kan jag åka tåg, buss eller vad du vill, flyg.
till någonstans. Ja, så jag konstaterade att det hade ju med Estonia att göra, även om det inte sades. Några dagar senare så fick jag inställningsordet på Berga högskolor i närheten av Horsfjärden, där i stort sett all svensk maritim militärverksamhet håller till. De är spridda på Gålebasen, Berga högskolor och Muskö, och i viss mån även Märskarn. Men det är samma område alltihopa. Stockholms ytterskärgård med ganska snabb båtväg ut i Östersjön. Till skillnad från när det låg inne i innerstan i Stockholm fram till 70-talet. Det var inte så praktiskt. Kommer dit och då ska det dykas på Estonia. Allting handhas med väldigt stor hemlighetsmakeri. Vi får inte veta så mycket. Jag visste genom att ha lyssnat på radion att Estonia låg ganska djupt. Åtminstone det talades om 80 meter. Mm, nu slutar ju med 60 precis, men i media så 80 meter, ja visst, det är ungefärligen det man... Och det första jag tänkte på då är att jag är utbildad till 70 meter och på den utrustning som möjliggör de djupen, men all right, det här är ju ett katastrofläge. Vi har liksom fått öppna våra krigsbaseringsordrar och så vidare, så man vet aldrig vad som kan hända. Och det var även en del utländsk dykpersonal, annan personal som skramlade ihop en massa grejer, och det färdades ut i en massa olika båtar ut till haveriplatsen, och sen genomfördes dykningar. Och det visade sig att det intressanta området, det vill säga fören på Estonia, ligger djupt upp mot 90-95 meter till och med, tror jag, det djupaste. Eftersom hon ligger med nosen på en sluttning. Mm. Och de första ROV, det var vi först då med dykrobot. Med dykare med. Jag var inte med på första dykningarna. De absolut första. Men däremot så hade vi ju tillgång till monitorer på däck och kunde följa det hela. Du minns fartygets namn på däck? Nej, jag kommer inte ihåg det nu. Det var ju inte någon jättestor båt. Men det var svenska? Ja, det var svenska båtar. Ja. Det har ju officiellt erkänt. Nej, men... Jag hade namnet på den båten som jag var ombord på förut, jag glömde bort den. Det visade sig sen, det är ett kustbevakningsfartyg, alltså det tillhör kustartilleriet. Och konstigt nog så skulle man ju haft, man har alltså, eller hade på den tiden också, lite större i flottan röjdykarfartyg. De kallades inte upp från Karlskrona av någon anledning. Mycket märkligt. Jag hade kunnat bidra till att dykningarna blev både säkrare och bättre. Men det gjordes aldrig. Mm. Så det kändes som ett hafsverk. Mm. Och en av de första reflektionerna var ju då när man, den här ROV:n som användes först, Sjöugglan tror jag den kallas. Den är rätt så stor. Och den har flottörstankar, den är byggd i en fyrkantig ram, så kan man säga, som är ungefär 120 gånger 100, någonting sådant. Kommer fram till bogrampen i fören på detta stora djup. Och dykaren pratar från en Heliox-mikrofon som man hör honom säga. Som vanligt då. Mickey Mouse. Och man hör en engelsktalande kille styra den här också. Sen säger han, go a little bit more to the left, go to your right. Och han försöker alltså tränga in på bildäck med den här kameran. Eller undervattensroboten. Via rampen. Det är en sån här glipa ungefär. Den ser man på de här bilderna väldigt tydligt. Det är en glipa, men den kommer inte in. Den är inte tillräckligt stor. Och då betänker man också att i och med att fartyget ligger med fören nedåt, så skulle det inte vara möjligt heller att rubba den där rampen utåt mera, inte med mänsklig kraft i alla fall. Där man så fått använda en hydraulverktyg eller någon annan. Men sen efter lite förvirring och lite bilder där kameran blänker mot skrovsidan som är vit, så efter en liten stund så är man helt plötsligt inne på bildäck. Och ser tydligt att man är det, för man kan skönja fordon. Det var ingen naturlig öppning. Och det var ingen naturlig öppning. Nej, och vi stod där och så här, hoppsan. Titta på folk så här runt omkring. What's going on, liksom.
Ja, så inte mycket mer med det, så genomfördes en del andra dykningar. Jag var nere och tittade mer på skrovet lite längre upp. Men bröt mot min dykledares regler och gick ner till fören, för jag var intresserad av att se hur i helvete går detta till. Att den här Eurovén här plötsligt är inne på bildäck, och det bevisligen inte finns utrymme för det naturligt i sprickan, eller springan. Ja, och det, jag kom så långt så att innan jag fick avbryta dyket på de här extrema djupen har man inte så gott om tid på sig, att jag såg att det var något jäkla konstigt uppläkta metallbitar ner från min utsiktspunkt. Och man säger, det är svårt att beskriva för båten ligger på sin iska. Så att man har svårt att orientera sig också. Man får titta på sina bubblor så att man vet vad som är upp och ner. Ser man att det är något som ser ut som ett uppfläkt metallskrotsliknande skit där. Inifrån och ut? Ja, inifrån och ut, ja. Och jag är ju då, som röjdykare så är man utbildad sprängexpert. Det är väl ett fel ord, men man har fått träna väldigt mycket med sprängladdningar. Och spränga sönder olika saker och ting, och man vet på direkten vad som ser ut som en bomb. Eller ett sprängmedelsskada, ja. på metall. Det går inte att ta miste på. Det ser ut som det gör, och det är äckligt, och det är vasst, och man vill inte komma i närheten med dykdräkten, för då river du hål i den och så får du iskallt vatten och så får du problem att ta upp. Du kan i värsta fall riva av dina luftslangar eller något annat. Det är sylvassa grejer som bildas när man spränger hål på fartygsstål, ska vi komma ihåg. Fartygsstål är en liten annan typ än vanligt stål. Det är speciellt lite hårdare och lite bättre flexibilitet i, för att det ska kunna vidmakstå vågor och andra påfrestningar. Så fartygsstål är en speciell klass utav stål. Det är inte samma som man gör en balk till en byggnadshus utav, utan det är lite sofistikerade grejer. Och därvid så är de också svårare att spränga sönder. Men när man väl får håll på dem så blir det samma skit av alltihopa. Så. Det är en lång historia kort. Sen var jag även med på de andra dykningarna som... Nej, men vänta. Jag ska kort fråga till det. Alltså, du gick ner själv. Det är naturligtvis en kollega med. Ja, och du hade en kamera på dig. Officiellt hade sagt allt som dykarna... Då hade vi bara en sån här maskmonterad kamera. I alla fall. Ja. Och det, var är de bilderna? Ja, det är ju... sagt att allt har reserverat, så hade vi kommission. Nej, men jag, i och med att kameran som sitter här, den följer mitt huvud. Och lampan som sitter exakt i samma fodral som kameran. En lampa, och en LED-lampa och en kamera fäster man här på hjälmmasken. Och när jag tittar på någonting, om jag ser det, då ser kameran det också. Men du var bara på kanten av det stora styrbordshålet, för det är på styrbordssidan. Det är på styrbordssidan, ja. Du har inte simmat in? Nej. Nej, jag vågar inte det, på grund av att jag kände att det här är... Dessutom hade jag väl överskridit lite dykskepen. Önskan om att jag bara skulle besikta babosidan. Men det var ju bra att du gjorde det. Jo, men alltså, när man har fått se någonting som blir så förbluffande, som sen sedermera förklaras på alla konstiga möjliga sätt. Det är klart att när jag hade möjligheten att titta med egna ögon. Det är ju mänsklig natur. Ja, det är klart. Att man gör. Hur länge var du där nere ungefär? Jag tror att exponeringstiden var ungefär 18 minuter. Från att jag gick ner till att man går upp igen. Och då får du en dekomp på en timme bara. Så att du slipper den här jättelånga dekompressionstiden. De flesta gör det. Alltså, när det är sådana djup och man kör på vid. Dessutom var det utrustning som är obekant. Heliox, jag hade aldrig dykt med det. Men vi hade dykt med blandgas, man vet ju skillnaderna och så vidare. Det var ju lite intressant också, att här får vi grejer som jag inte ens utbildar och inte ens certifikat på. Och jag minns från intervjun med Jutta Rav att du sa att den här basbåten som du dök ifrån från svenska marinen hade ständig kontakt med regeringen i Ines Uusmann, eller hur? Ja, alltså, det vi upplevde som det där kan ju inte jag, det har inga inspelningar eller någonting som kan, men alltså det var så att det kom hela tiden olika besked på vad som skulle göras och inte göras under tiden där ute, och jag antar att det var från högsta ort. Först skulle avbrytas dykningar efter första ROV-dykningen avbryt, sen gick det någon timmar eller en halv dag, och så skulle
nej, nu ska ni lyckas igen, men på det här viset kom nya order hela tiden. Fram och tillbaks, fram och tillbaks. Mm. Mm. Och de antar att de var från MUST, de killarna som så att säga pratade med oss operativa, vi som skötte övervakningar och de dykare som nere och som sen skulle dyka och som också satt klädda som skyddsdykare som man måste ha, så här reservdykare, fullständigt beredda på de här djupen att kunna gå ner och rädda någon och så vidare. Så vi var ju fullt upptagna med våra bestyr om att kolla ventiler och så vidare, men det vi uppfattade var att det var väldigt förvirrat. Mm. Och att det kom olika besked om vad som skulle göras. Så. Och sen avbröts dykningarna efter ganska få. Alltså det var inte så många timmars filmande eller någonting. Vad kan det ha varit totalt den här första dykningen? Var det en och en halv timmas film eller något liknande? Det var väl runt den första oktober? Första oktober. Ja, det blåste ut av helsike. Sen var det dyning då när vi höll på också. Det försvårade det hela. Nej, men sen avbröts det ju ganska kort då man fortfarande inte hade... Vi sa ju så här, men du, för fan, vi måste ju ner och kolla det här med hålet. Vilket hål börjar någon säga då? Ja, men så här är det ju att ROVM var ju inne på bildäck och gick ju inte in mellan bogrampen och skrovet utan gick in på något annat sätt. Och sen är det ett par tre dykare som sagt att de såg en massa konstiga grejer, om det var nu uppfläckt metall eller vad fan det var. Då börjar man ju liksom, då koncentrerar vi oss på det. För det är så jävla djupt alltihopa så att det är bara att fokusera på det. Och för där kan vi ha någonting som har med haveriet att göra. Mm. Vi blir inte klokare av att filma på babordsidan där vi ser ett gångjärn som har slitits lite grann i sidan. Vi blir fan inte klokare på att mäta hur mycket det är mellan bogrampen och skrovet. Det är 32 eller 33 centimeter, det spelar ingen roll. Det vi är intresserade av, hur fan kom Verovén in i på bildäck? Men det viftades bort bara. Va? Mm. Det var inte intressant. Nej, intressant. Och det, var det andra nationer som deltog också i den här vrakundersökningen? Ja, men så var det ju. Men de flesta pratade ju engelska med olika dialekter. Och jag kan inte avgöra från vilka nationer de egentligen kom. Men jag vet att han som skötte radiokommunikationen med dykarna och satt vid monitorn, han var britt. Och jag skulle gissa att han var SAS eller någonting, alltså en välutbildad soldat. För den sprängladdningen som jag har på första sidan av min bok som jag kallar för Pink Package. Ja, just det du kallar för hexakomposit. Det är brittiskt sprängmedel. Ja. Och det har ju inte smält av och det har ju gjort att visiret inte riktigt ramlade av genom explosionerna som det var planerat för att kunna skylla på det, utan det hängde kvar lite. Det hängde och dinglade en stund, ja. Ja, det har jag förstått i efterhand. Nej, men det är, jag är ganska bra på dialekter och sådär, men sen är det så att jag hade ju inte tillgång till att höra kommunikationen direkt mellan dykledaren och dykaren annat när jag själv dök. Mm. Och då är det ganska distorerat ljud som uppstår. Va? Det är dels min andningsluft som stör hela tiden och dels att det är inget bra ljud helt enkelt. Va? Men så jag skulle svära på att han som skötte de första dykningarna var britt. Mm. Man brukar höra ganska tydligt om det är en tysk som pratar bra engelska, så avslöjas de ändå med vissa. Ja, eller en balt. Eller en ryss också kan inte maskera sin brytning så lätt. Då får de vara i klass med Jörgen Mörnbäck, imitatören. Och det är inte många som är. Ja, men jag skulle säga att han var britt och det var flera britter också, skottar till och med, för skottarna har ju en omisskännlig little R som de säger då. Var du där ute flera dygn efter din första dyk eller skickade de hem dig? Nej, de skickade hem mig efter två dygn var vi ute, två dygn. Och det satt och sov några timmar på någon bänk, det fanns inga logi eller någonting på den där båten. Pratade du med andra dykare som hade sett andra saker? Ja, men just det. Men det var lite svärt att sära på oss också. Vi hade inte så visst, vi hann prata lite grann om vad de hade sett och så vidare. Men det var egentligen bara de två första som var nere med ROVM och jag och en brittisk kille som hade varit på fören.
Och vi hittar inte varandra uppe på däck. Intressant. Nej. Väldigt intressant. Ja. Sen då var det några fler som var nere och det var några som hade fått uppdraget att gå och titta in i styrhyttan. På kommandobryggan. På kommandobryggan, ja precis. De har jag snackat med lite och de sa väl att det fanns något lik där och så vidare. Men jag såg ganska intakt ut. Kunde de se om det var skott i pannan eller hål? Ja, det där tror jag har fått frågan förut. Men jag tror inte att någon kunde säga det. Men andra sidan kan de ju ha sett det, men det kan ju vara chockerande att berätta. För det fick ju Göteborg att höra från finska marinen att man hittade kaptenen Aho Andersen, alltså inte Aho Picht som överlevde, utan andra kaptenen. Alltså andra kaptenen. Picht kom ju först in klockan 5 på morgonen för att göra lotsexamen, men Aho Andersen var ju den ordinarie kaptenen och det skulle ha hittats med skott i pannan på bryggan, har Göteborg. Av finska militären. Ja, det har inte jag fått höra, men det finns så mycket annat som är mörklagt så det förvånar mig inte ett dugg, kan jag säga. Förvånar mig inte ett dugg om det skulle vara sant. Och du var ju väldigt modig, du gav all den här informationen till Gutarabe, de åkte hem, men sen publicerades inte, därför att det hände en annan grej. Du fick besök igen? Ja, jag fick besök igen av ett annat team. En filmteam bestod av tre killar helt plötsligt, Spiegel TV, och mer eller mindre pressade sig. Jag sa att jag inte är så intresserad att göra om det där för det finns redan inspelat. Och jag liksom står för den urladdningen och den grejen, det får räcka. Men de insisterade och gick med på det. Och det bestod ju i princip av bara ett jätteförhör inför kamera och jätteskarpa lampor och så vidare. Slutade med att jag avbröt den intervjun. Jag kom så långt som vi ungefär kommit nu. När då frågorna i stort sett bara handlar om att det här är inte sant och det där är inte sant och varför stämmer inte det och stämmer inte det. Jag minns du ringde mig och du var flyförbannad på deras beteende. Ja, de var jätteotrevliga och dessutom hotfulla. Och han som ledde det här teamet av dessa tre killar, han påminde sig in i helvete om liksom en vanlig röjdykare eller kollega. Liksom, betedde sig som en militär. Men jag litar ju på att de hade ju sina dokumentationer, att de var utsända av... Jag fick ju veta sen att han är med i tyska BND, alltså tyska Säpo, en agent. Ja, det förvånar mig inte en dugg, va? För att han kör... Han kunde lika gärna ha varit Matt Damon i en actionfilm, alltså som framträdande hade den killen. Och för det slutar med att Spiegel censurerar bort hela din intervju, det vart alldeles sant. Ja, precis. Och det var ju lite tråkigt när man ändå har, så att säga, tagit på sig vuxenbyxorna och bestämt sig för att jag kanske ska berätta vad som jag känner till. Och Gutarabe bad ju dig om du hade några skriftliga dagar. Ja, just det stämmer. Och det enda jag hade då som någonsin kunde vara, det att som dykare så krävs inte, men man får loggbok. I form av en dykbok va, där man antecknar och där finns då mina kompetensbevis och allting instämplade, det vill säga vad jag har för kompetens på vilka utrustningar och bla bla bla. Och så ska det alltid signeras av någon. Och jag hade med mig dykboken på de här dykningarna och då hade vi en kapten som jag visste vem det var sedan tidigare. Det visade sig att vi hade träffats en gång i tiden, långt innan. Han är yngre än mig, så han hade ju kommit upp sig i marinen och är stamofficer då, som röjdykare. Några år efter jag tog min examen. Så han skrev ju under, för jag ville ha det här i min dykbok. Nu har jag dykt skitdjupt här, så jag fyllde i det, så han skrev under. Visserligen med en blyertspenna för mig, men det spelar inte så stor roll. Ja. Men dykare, vi har alltid blyertspenna, för det fungerar under vatten. Det går att skriva på blöta underlag med blyerts, nämligen. Det går inte med kulspetspenna. Okej, intressant. Och då var det så att jag bad om adressen till han som hade skrivit på. Och du gav mig hans telefonnummer och jag kontaktade honom och han möttes med mig på en hemlig ort i Stockholm.
bekräftade inskrivningen att du hade varit där nere, och då sa jag, ja, vi har så lite beskriftet. Har du något emot att du gör din namnteckning på ett extra papper? Mm. Nej, det hade han inte. Jag fick hans namnteckning. Ja, han är ju rent mjöl i påsen, ja, den killen. Precis. Mm. Och sen skickade jag ner din dykbok och den extra namnteckningen till Jutta Rabe i Berlin. Och hon gick då till ett forensiskt institut som typ gamla SKL i Sverige. Ja, SKL, ja, typ. Nu heter det Forensiskt Centrum. Och då kom de och sa ja, båda namnteckningar överensstämmer. Så vi hade ett bevis att den killen hade verkligen skrivit på. Han gav ett mycket seriöst intryck på mig. Och det var ytterligare en bekräftelse att du hade inte diktat ihop allting, utan det var sant. Du hade dykt på Estonia några dagar efter förlisningen. Precis. Och ja, och vi blev goda vänner. Vi firade millennieskiftet tillsammans i min lägenhet i Stockholm, och du hade din flickvän med dig. Men kort därefter så sa du, jag måste bryta kontakt med dig. Jag har fått massa med påhopp, förlorat mitt jobb. Och till och med flickvännen sen också. Ja, ja, hon tålde inte det här med att jag var utsatt. Ja. Och med all förståelighet. Ja. Hon hade inte med saken att göra. Nej. Mm. Och ditt fina jobb i USA gick också till spillo. Ja, ja, ja. Vi hade sen ingen kontakt. Jag respekterar naturligtvis det. Och sen, och det var i januari 2000. Du nämnde aldrig hur dykboken försvann där. Just det, det har jag glömt, ja. För ungefär 3-4 månader efter att Jutta Rabe hade fått den och fått bekräftat underskrifterna, fick hon inbrott på filmstudien i Potsdam-Babelsberg, gamla UFO-området. Och då stal de flera viktiga Estonia-handlingar, bland annat din dykbok. Bland annat dykboken, som kanske inte var det viktigaste dokumentet, men det var ändå ett inbrott och det stals. Ja, för oss var det framförallt att det var det enda skriftliga. Ja, precis. Så de hade ju raderat bort det i militären. Ja, det är super. Officiellt fanns ju inte. Det fanns ju inte. Jag har inte ens gjort lumpen om man tittar. Nej. Och du var ju väldigt... Jag har en sån här lunta med mina betyg i original. Ja. Och du fick, de finns här ombord någonstans. Fick ju till och med pris av kungen för du var så duktig rördykare. Ja, det var mest för att du var jävligt duktig på sjöklyksskolan. Ja. Så och då var det för oss också bekräftat att du sa sanningen. Ja. Sen, nu kan vi gå vidare med vad var vi sist? Ja, att du förlorade jobbet. Ja, ja. Och jag respekterade att inte ha kontakt med dig längre. Och det var ju då januari, februari, det månadsskiftet där 2000. Just det. Och sen augusti 2000 kommer Jutta Rabe med Greg Beamis från USA, han som dök mot Lusitania, och gjorde en ny dyk mot Estonia med ROV i första hand. Och då det var ju så att Tyskland och USA skrev inte på det idiotiska dykförbudsavtalet, vilket folkrättsligt helt knasigt, för Estonia ligger på internationellt vatten. Och då ringde Expressen mig, de visste att jag jobbat tätt ihop med Jutta Rabe, och då gav jag ditt nummer till dem och sa han har varit nere och dykt och har sett spränghålet på styrbordssidan som har gjort att det förliste så fort. De försvann ju under 45 minuter från vattenytan. Ja, det är helt otänkbart att det inte är en... Alltså det förlopp som beskrivs är helt ohållbart. Ja. Vänder man upp och ner på ett fartyg, man kan se på hundratals exempel, så blir det en så stor luftficka att även om fartyget är jätteskadat så flyter det i timmar. Jan Hevelius flöt i 24 dygn. Herod of Free Enterprise. Ja, de välte ju upp henne. Hon låg ju fortfarande kvar. Mm. Spirit of Free Enterprise tror jag det var, eftersom vi gick från Plissingen. Mm. Och hade glömt att stänga rampen. Han glömde stänga och så backade de ut i full fart. De blev vattenfyllda. Jan Hevelius sägs det. Jag vet inte att den fortfarande syns. Men alltså den flöt i flera dygn. Ja. Vi ser TV hela tiden. Och det var januari 1993. Det var 90, ett år innan. Ja, precis. Ja. Så att försvinna från
från en slagsida mot styrbord, och du hittar ju hålet på styrbord. Ja, precis. Och att försvinna från havets vattenyta. Och låt oss ge Transportstyrelsen och Sjöfartsverket något sen säga att på en timma. Det finns inte. Det finns inte. För att om det inte är något annat lufthål. Lufthålet på bogrampen, det är ovanför vattenlinjen. Så det, när du är upp och ner, ja, då är du under vattenlinjen. Men det är tillräckligt mycket. Det är en tredjedel av hela fartygets volym, om det ligger snett eller upp och ner, innehåller luft. Så det kan inte bara sjunka på det här viset. Det går inte. Det måste ut någonstans. Så att det är fullständigt ologiskt att deras haverikommissionens förklaring är, det är precis ungefär som förklaringen varför det inte var valfusk i valet i år 2018. Det är bara en stort babbel. Och det vet vi från Stefan Torssell som jobbade på Sjöfartsverket. Han bekräftade och vittnade ju att Chalmers hade i den mini-Estonia en liten extra ventil längst ner för att lura massmedia 2008. För annars kunde de inte heller åstadkomma den officiella lögnen. Nej, precis. Och det är helt fenomenalt att alltså syftet från alltså jag kan förstå syftet från Estonias regim att liksom få det till en olycka och en Estland. Förlåt. Och 50% ägt av estniska stad och 50% av Nordsjöfartsverket. Ja, och sen var ju då Estonia var ju en jättestor statussymbol för en nyligen befriade och självständiga Estland. Och det kan man förstå. Alltså här, yes, vi slipper jättemånga år av förtryck av Sovjet och vi kan åka till Sverige och vi har ett fartyg som är i klass med Silja Line. Och vi åkte ju själv med. Ja, jag åkte själv massor med gånger. 1991-1992, det var inget fel på det. Alls fartyget tyckte jag. Och det var dessutom prisvärt att åka. Så jag kan förstå den estniska regeringens om det nu skulle visa sig att sabotaget grundades på de orsaker som kommer närmast i hands att gissa på. Att dels det hade att göra lite grann med den svenska smugglingen av rysk krigsmateriel som man valde att göra ombord på Estonia. Om det handlade om att man hade mutat lite folk för att slippa visitationer av tullen och annat. Vet jag. Men vi vet ju från Christer Henriksson som sa några dagar innan bara vad fick jag order från högsta ort, det vill säga ÖB och torchefen kanske att släppa igenom på militärlast från Estland. Precis, och man vet att det här pågick relativt systematiskt till och med uppdrag granskning, alltså public service i Sverige har till och med visat detta. Så att det är ingen hemlighet. Och det vet man ju inte vem som blev mest sur på. Om det var NATO som tyckte att det där var jävligt irriterande, det tror vi inte på egentligen, därför att de var förmodligen beställare av de här gamla ryska krigsmaskineriet. Däremot är det väldigt troligt att vissa ryska militärer blev jävligt sura. Och framförallt så var de ganska sura på att både Estland, Lettland och Litauen hade brytit sig ur Sovjetunionen. Och för att man hade visst, det var rätt populärt bland ryska politruker att vistas i Tallinn och Pärnu. Och det var lite deras sommarvisteskust där. Det finns en massa datchor och så vidare. Och att de här jävla obstinata länderna nu var fristående, det var väl inte så jättepopulärt. Man hade ju även hela ryska Östersjökommandot satt i Hotell Olympia i Tallinn. Det fick man ju utrymma då. Det var ju lite pinsamt. Det hotellet byggdes för Olympiaden i Moskva 82 för att spionera på väst. Och man maskerade hotellet som ett hotell medan det var hela Östersjökommandot inrymdes i Olympia, mitt i centrala Tallinn. Och det fick man ju då lämna över. Och där satt en hel del ganska intressant radarspaning. Ja, Paldiski ubåtbasen tog ju TVT efter det. Ja, Paldiski fick man lämna också. Ja, och även flygplatsen i Tallinn var ju ryska flygvapnet. Det var ingen civil flygplats alls. Och så vidare fick man också lämna. Så det satt lite i ögonen på GRU då, men sen så tror jag nog att om man ska spekulera så är det någon
form av underrättelsetjänst som har utfört sabotaget. För att det är så skickligt gjort och att man kan vilseleda precis som ett Palmemord. Man vilseleder media och poliser och de lägre utbildade ska vi säga säkerhetsmänniskorna i världen. Man skickar spår åt lite olika håll. Gör det väldigt skickligt. Kennedy-mordet är inte uppklarat ännu va? Och så vidare. Så när underrättelsetjänsterna jobbar så är de rätt skickliga. Ja, de lägger alltid falska flaggor. Falsk flagga, sidospår. Ja, i början och det, så skrev vi också vår Baltikstormman och så trodde vi att det var mest sannolikt att ryska militären låg bakom. Men nu har vi haft så många år med Russia-bashing. Mm. Om det då verkligen hade varit så, då hade de ju tryckt upp det. Mm. Så jag tror mycket mer att det västliga underrättelsetjänster som låg bakom. Och det är också sprängladdningarna som vi hittade, de verkar vara från England. Från väst, ja. Från väst. Ja, men då tätnar ju liksom mystiken ännu mer egentligen. För att då får man ju söka efter vad var motivet då? Ja. Och då är vi liksom inne på spekulationer som inte ens jag kan tänka mig. Jag kan och ens ha någon aning om egentlig mening. Jag vet ju att de som är absolut skickligast på att orkestrera stora attacker och stora vilsflagg, false flag eller vad du vill kalla dem, det är ju trots allt CIA, MI6 och Mossad. Precis, de som är i toppen av underrättelsetjänsten. Ja, exakt. Va? Och de delar lite på de här uppdragen mellan sig. Va? Och, den som är mest lämpad och är bäst för tillfället så att säga utrustad för att göra någonting som är i deras subversiva vilja få jobbet. Och det delar man på lite grann så här. Och jag är ganska övertygad om, eftersom jag har haft en israelisk affärspartner på 80-talet, att Mossad är de som är skickligast på själva hur man gör. Ja, de är väldigt skickliga. Och det ligger ju i deras historik lite grann också. Att de har den här utsatta plätten där nere i Mellanöstern och har fått jobba på det här sättet för att försvara sin existens. Och visst. Men det är klart att när det är så att en underrättelsetjänst ligger bakom ett folkmord, det är en sak om ett Palmemord eller Kennedymord. Det är en som mördas. 9/11 är ett folkmord. Ja. Och Estonia är ett folkmord. Och det är nästan 1000 som mördas. Ja. Exakt. Och flera tusen i form av World Trade Center. Mm. Då blir det ju lite grann oroande över hur står det till egentligen med våra myndigheter. Kan man inte lita på jag menar om jag nu seglar ut här imorgon bitti med min båt och så blir jag spårlöst försvunnen, kan man lita på att någon tar reda på vad som har hänt? Nej, troligen inte. Nej. Det blir det sopat under mattan direkt. Ja. Den saken är klar. Ja, visst. Så det innebär att för oss något sån här tänkande medborgare och så vidare, så jag har inget förtroende längre för någon form av myndighet eller underrättelsetjänst, militär och framförallt inte för någon politiker. Nej. Men vi inom populisterna, vi föreslår ju en sanningskommission för Estonia, där ingen ska straffas utan... Precis, man ger amnesti och låter folk träda som fram. Som i Sydafrika, sanningen är det som intresserar mest. Ja. Inte att någon åker dit för någonting som... Ja, men sen också kanske... så vill vi ju det Olof Palme tog bort på 70-talet, eller 90-talet gjorde han det. Tjänstemannansvar och ämbetsmannansvar måste införas. Du får inte sitta och skriva under papper och vara juridiskt immun va? Som tjänsteman. Det är fullständigt absurt. Det handlar bara om deep state. Det vi slarvigt uttrycker som deep state, som är genomkorrupta tjänstemannasystem. Men alltså när det gäller just Estonia så tycker vi som i Sydafrika en sanningskommission. Mm. Man måste kunna veta vad det är. Det är viktigt för framtida sjösäkerhet också. Och det har fortfarande inte kommit fram någonting. Mm. Jo, men alltså är det så att Estonia sjönk på det sättet som beskrivs i haverikommissionens slutrapporter och transportstyrelsen? Ja, men
om det är bevisat, ja men fine, då har jag sett i syne och yrar. Jag är den första som ställer mig och känner det, om det går att bevisa. Men det är mot fysikens lagar. Ja, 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 men precis. Nej, men precis. Men om det skulle vara så, ja, men då, jag vill ha sanningen bara. Precis, exakt. Inget annat. Och sanningen brukar egentligen vara mycket brutalare än fiktionen. Men för att återknyta till Expressen och Jutta Rabes och Glimes dykexpedition augusti 2000, de ringde ju dig och du var modig igen och sa nej, men jag har sett spränghålet på styrbåtssidan. Jag beskrev för dem exakt vad jag tror att det var också. Det var en jättestor artikel om det i Expressens förmiddagsupplaga. Jag minns inte vilken augusti dag det var. Nej, jag tror att det var någon gång i 2011. Någonstans det, exakt. Och sen på eftermiddagsupplagan var artikeln borta. Ja. Ja, då hade väl någon högre uppsatt tyckt att det där går inte. Ja. Och på den tiden var det ju styrelsen med psykologiskt försvar. Mm. Det fick jag av... Nu menar MSB. Ja, fick jag höra från folk från Uppdrag granskning och andra som sa, men du vet, min chef är ju med i styrelsen med psykologiskt försvar. En grej från andra världskriget där militära underrättelsetjänsten sa till massmedia ni måste tillåta censur för annars kan ni skada Sveriges intressen under kriget. Helt okej. Okay. Mm-hmm. Men det levde sedan vidare under kalla kriget och blev då det så kallade psykförsvaret. Och sen skrev jag om det i min bok MS Estonia sänktes som jag visade när vi träffades första gången advent 99 och kort efter det kom det några som sa till mig från agentvärlden du, de ska lägga ner psykförsvaret och det är förmodligen på grund av att du tog upp det i boken. Och så blev det. Sen integrerades det i MSB men nu i januari 2018 sa ju Stefan Löfven att det ska bli ett nytt psykologiskt försvar inom militären så att säga bortkopplat. De har platsannonser ute på arbetsförmedlingen idag. De söker psykopater var det första jag uppfattade, men det var inte så att de söker till psykop. Psykop. Psychic operations. Ja, det betyder att då vill man ha extra stark mekanismer för att censurera massor. Ja, visst. Det är för jävligt. Ja, det behövs inte så noga. De är självcensurerande med tanke på hur den kultur som finns inom redaktionerna på media är idag i Sverige. De är självcensurerande för att de tror på fullt allvar att de är objektiva journalister. Men är så styra så att det är inte klokt och utbildade i att förvanska nyheter. Precis. Eftersom det... Ja. Men det tror jag de flesta svenskar är medvetna om. Trots den massiva duperingen av svenska folket som sker via framförallt monopolmedia då, SVT då, som inte är sakliga någonstans. Nej. Jag vill avslutningsvis massmordet. Nej, jag hoppas bara att det kommer en dag när sanningen verkligen kommer fram. Och det kommer att krävas nya dykningar. Och dessutom så finns det ett rykte som jag inte kan bekräfta. Det är att när idén kom fram om att man skulle gravfrida HMS Estonia och genom att täcka över med betong, va, så finns det ett rykte om att det påbörjades en operation med att förstärka botten runt Estonia genom att hälla grus. Nej, men det finns, det blev lagt. Det har till och med... Det blev lagt, okej. Okay, right. Så då har man alltså ett försök där att täcka upp den här spränghålet som vi har pratat om. Exakt. För att då har man alltså skickat ner gruset ner för sluttningen så att det landar mot styrbordssidan och där det då fastnar och gör det jättejobbigt att eskavera bort. Sen har Stefan Torssell sagt att Sjöfartsverket har i hemlighet skickat ner en expedition som svetsar igen det stora hålet. Så du ser det inte på ljud. Det är inte på zonen, nej. Okej. Annars så finns det teknologi idag som lätt skulle kunna avslöja det här oavsett om det är täckt eller inte. Det finns avancerad side-scan sediment zoners. Ja, men det var ju Greg Beamer som ville göra det och då knyckte ju klippte hans utrustning. Jo, men det skulle kunna gå att genomföra med en avancerad side-scan sediment zoner så skulle man kunna ta
tredimensionella fantastiska bilder på det där hålet, om det existerar, vilket jag är helt säker på att det gör. Och det, ja visst, och det, ska, det blir lite besvärligt ändå, eftersom sluttningen medger liksom inte att du kan skicka sonarvågorna 90 grader, utan de måste komma snett uppifrån. Men jag vet inte, de har ju enligt Stefan Torssell, och det är säkert mycket pålitlig information där. Ja, Torssell tror jag inte han har ju svetsat igen målet. Jag vet inte om sonaren kan se svets ja, det kan alltså, en side-scan sediment sonar med dagens, det är piezoelektrisk teknologi som ligger bakom. Du får så otroliga detaljer och de går att förstärka i rutor och annat. Utrustningen är extremt dyr. Det finns bara ett antal apparater som är kapabla om detta. Vi använde en 2005 när vi fick låna en från ett universitet i Kanada för att dokumentera Dalaruvraket. Och när vi stoppar ner den här maskinen i Dalaruvraket, som när man kommer ner på 30 meters djup ser det som en brähög, så får du helt plötsligt en extrem bild utav alltihopa. Okay. För den frilägger allt det här dyn och sånt som är, så att du ser hela, och det är helt otroliga detaljrikedomar. Vi hittade en pistol tack vare sonarbilden som dykaren hade simmat 100 gånger förbi. En pistol. Den är inte så stor. Det såg ju sonaren hur tydligt som helst, medan mänskliga ögat inte upptäckte. För den var lite dammig. Ja. Alltså, den utrustningen. Men det är extremt dyra grejer. Och det är få som har tillstånd att använda dem. För att du skulle kunna göra en jävla massa sabotage med, om du har en sån apparat. Du kan ju kika igenom väggar och lite annat och få 3D-bilder på allting. Så Fortnox är inte säkert om någon har en sån maskin, va? Men förresten, det är ju Fortnix. Fortnix? Fortnoll. Det är stiligt. Alltså, du förstår att en sån här teknologi som en side-scan sediment sonar, som det heter nu på dykspråk. En sån apparat är ju oerhört användbar i militära syften. Den bildar en tredimensionell knivskarp zoombar bild genom betong och stål och allt vad du vill. Ja, blystopparen i och för sig. Precis, och vi kan också tillägga att Jutta Rabe ska ju loss metallbitar under den här dykexpeditionen på Musti 2000. Dock från fören, inte från sidan. Inte från sidan, nej. Sen var det ju 4 oberoende institut som sa de här ändringarna i metallstrukturen, de komma från en sprängladdning. Nej, men det var inte alla eniga, va? Nej. Först gick hon ju till statliga laboratoriet i Dresden-Brandenburg, som Potsdam och hennes filmstudio ligger i. Och hon sa ju inte i förväg varifrån det var, utan bara kom och titta. Och de var ju kritbleka och kom tillbaka, det har sprängts den här biten. Och hon, oj shit. Och sen gick hon, för att vara riktigt säker, till Klaus Zellerfeld i Harz, ett privat institut, och sa inte heller någonting. Och det är samma resultat. Det har utsatts för spänning, så kallade naumannska banden. Ja, ja, man ser det. Och det är faktiskt svensk teknologi som har utvecklat det hela. Det är inte någon jättevetenskap att se om det har utsatts för en spräng. Nej. Och då skulle det publiceras i Spiegel. Då kommer Spiegelchefen Stefan Aust och säga: det räcker inte med 2 sådana. Jag vill ha en förbundsörn, alltså vapnet från Förbundsrepubliken Tyskland på en sån ett sånt utlåtande. Vilket är fullständigt bullshit. Och det vill säga, jag vill att Bundesanstalt för materialprüfung i Berlin, vilket är en förbundsnivås mänlighet, statens provningsanstalt, nästan, de gör en sån undersökning. Problemet var bara att de hade aldrig gjort det tidigare. Men Spiegelchefen antonar ut 160,000 D-mark på den tiden för att de skulle göra provsprängningar och allt möjligt. Och sen kom de fram till, ja, den här metallbiten har inte utsatts för en sprängning utan för en rostskyddsbehandling med stålkulor som man har skjutit på det. Stålblästring, ja. Och så säger man, vi använder faktiskt sand. Så det följer ihop. Ja. Men Spiegel blåste upp det, kickade Jutta Rabe.
och sen var det lögn. Men hon gick ju sen till det engelska institut och Greg Beamister Southwest Research i Texas, och de sa båda också nej, det är klart utsatt för en sprängning. Men FOI i Sverige blev ju tillfrågad, de ljög också och sa det var inte en sprängning. Så man får faktiskt säga att det land som har mest mörklagd det är Sverige själv. Ja, men det är helt klart, självklart. Ja. Ja, men därvid så har vi väl pratat färdigt för idag. Ja, bra. Tack, Håkan. Tack själv, Henning. Fortsättning följer.